Boll ut mot Daniel Jonsson. Man möter egentligen bara vitklädda spelare och man får också med sig ett frislag i Edsbyn. Det var egentligen det bästa man kunde få ut. Ja, det var rätt snällt frislag där. Lagvarning. Ja, nu måste snart reduceringsmålet komma för Edsbyn. Bra! Mycket bra gjort där! Vilket fantastiskt skott! Det är reducerat till 3-1. Joakim Hedqvist. Vilken träff! Vilken träff Karn får, och det är ju... Det är väl så här Edsbyn kom in i några matcher tidigare, och där är Jocke Hedqvist som... Han har ju ett helt makalöst flipp, och där är det ju inte lätt att vara som målvakt. Oj, oj, oj. Det är ju sista maskan uppe vid krysset där. Han är ju där, han ser ju var bollen kommer, men han är ju stenhård. Jaha, vad har vi kvar? Det är 17 minuter, det är bara 2 mål upp nu för Västerås. Och det här skapar ju naturligtvis nerv i matchen. Ja, verkligen, det är ju... Det ger ju mycket energi naturligtvis. Och det skulle gå från 0 till 1. De har ju inte... Det är ju klart att det är så. Det kliver upp lite mer nu och går på, men det är samtidigt så gäller det att få mål för Edsbyn också och göra, inte rusa på allt för mycket, utan vara rätt smarta vidare i spelet. Och hur många gånger i bollsportsammanhang, egentligen oavsett sport, har vi inte sett där ett lag börja spela på resultat och man börjar tänka i negativa termer att nu måtte vi inte bara hålla detta. Hammarström tillbaka till liv. Mycket bra defensivt jobb där också utav Joneby. Det är dömt frislag för Edsbyn. Ja, liv ligger med i mycket anfall eller sätter passningar. Det går inte lika fort på han som vanligt, men han är väldigt bra med. Hedqvist skjuter. Frisikt, lätt skott där för Körling. Ja, mycket utav... Oj! Läge där än en gång för Hedqvist. Brun bryter. Mycket energi i matchen nu helt plötsligt. Jonsson. Och nytt frislag. Ja, det har handlat så oerhört mycket i den här semifinalserien om Hedqvists skott mot Västerås. Ja, och nära Hammarström är ju millimeter ifrån att skaffa sig friläge här när Brun bryter. Hedqvist igen. Och det är farligt. Det är bra utav Körling. Och det är ny hörna för Edsbyn. Och han är glödhet nu, nummer 57. Ja. Och nu så ser jag om Edsbyn är riktigt smarta nu och vågar låta Hedqvist inte skjuta utan göra någon spelhörna istället. Hedqvist står uppställd som första skytt. Få rusar, Hedqvist skjuter, ny hörna. Och gissas vad nära han kom där också. Ja, han kommer riktigt nära. Hedqvist är ju het så att det är på sitt sätt rätt att låta han skjuta, men... Om vi tittar på de 3-4 som rusar ut så är det ganska lätt att spela runt. Hedqvist nu andra skytt. Hörnan kommer där. Och Hedqvist släpper den till Per Törnberg. Jag vet inte vad du säger här, men jag tycker att man ska använda Jocke så mycket som möjligt där i skottmomenten. Ja, visst är det så. Här ser vi ju att han får skjuta väldigt långt ut Per Törnberg och väldigt bra sikt för... För Körling som har koll på när det är de här rusarna skulle, jag tycker att lagen skulle våga prova spelhörna så att man kommer mycket närmare mål. Det vill säga att inte skjuta direkt. Ja, precis. Östblom. Ni kan lita till aktivitet hos dem. Båda lagens coacher nu, inte minst i Edsbylägret. Ja, det är ju... Kolla Franco Bergman där. Precis, han har ju 14 minuter kvar att jobba annars om inte de jobbar upp där. Avsluten just nu i den andra halvleken, intressant. Västerås har haft 3 stycken, Edsbyn 20. Östling.
som fortsätter att dra på sig markering. Han ska också ha ett frislag. Ja, det är ju, i de här lägena är ju viktigt att få de här spelstoppen så att de, ifall de nu då är trötta och gått runt på några få, att håll i bollen mycket när de har bollen, Västerås, och skaffa frislag. Östblom tar sig faktiskt igenom. Nu har man ett numerärt överläge i det här anfallet också i VSK. Östblom skjuter! Ja, Östblom gör det här fantastiskt bra. Samtidigt så tar han ju den här jätterisken för kontringarna när han kliver upp rätt i mitten. Men det är ju en ruskig prestation här. Hedqvist. Och det är så att varje gång Edsby nu kommer runt på kanten, då är västeråsarna livrädda för att det ska bli en hörna. Och här vill alltså Västerås ha det till inslag istället för hörna, men det är dömt hörna. Och det är den tionde hörnan nu. Hedqvist, skytt nummer två. Peter Törnberg därefter. Så har vi också Kimmo Håtelin som har ett bra skott. Här finns det tre fullgoda alternativ. Hörna kommer där. Hedqvist släpper till Peter Törnberg. Och det är mål! Det är 2-3! Och det är Peter Törnbergs, tror jag, 14:e mål på hörna i år. Förbi Hedqvist som får mest av rusen på sig. Lasse Johansson hinner inte fram. Och du ser, det är ju... skjuter och lyckas träffa på den där lilla ytan där det bara är körling. Och vi upplever ungefär nu den dramatiken som var innebandyslutspelet i fjol, där varenda match var tokspännande. 11 minuter kvar, femte avgörande SM-semifinalen. VSK hade 3-0, det är 3-2 nu för de vitklädda. Ted Andersson. Det är bra om man får köra med dig ifall sätt öronen idag igen. Ja, det gillar du, det vet jag. Och Västerås får en hörna här. Men det är ju det här vi vill ha. Ja, verkligen. Visst är det så. Spännande match är ju fantastiskt. Femte hörnan i matchen då för VSK. Som naturligtvis är stressat av det här. Ja, men naturligtvis är det så. Det är ju jättetufft läge. Det här är en rejält viktig hörna för VSK naturligtvis. Och för ESK. Härligt att höra det, Hasse. Andebro, Brun uppställas av de två första skyttarna. Ska det bli Brun igen? Andebro provar skott. Bra rus där också, Edsbyn. Jag lämnar samtliga spelare målet. Det är bara Svensson kvar. Engström på andra bollen. 10 minuter kvar. Det är totalt ombytta roller jämfört med fjärde semifinalen. Då hade alltså Edsbyn 3-0 och Västerås hämtar upp till 2-3. Hans Andersson. Bra brytning igen. Geiber till Holmberg. Som lyfter en svår boll mot Hammarbäck. Åtelin. Olsson. Och Edsbyn börjar om. Får faktiskt med sig bollen där. Olsson då. Kommer också runt. Är han ute efter en hörna här? Inspel kommer, det är bra, men det är en studsande boll. Och det är rätt man för Edsbyn som får det läget. För det är Hedqvist med skottet, ni vet. Ja, Jonas. Ja, man kan väl lugnt säga att det är ombytta roll även här nere. VSK-arna ser ännu tröttare ut nu och Edsbyn-spelarna ser ännu piggare ut nu, vad de nu har hämtat sin kraft ifrån. Och båda bänkarnas ledare har fått en sista varning här nu. Nästa gång är det läktaren som gäller och en spelare utvisat. Okej. Okay. Så det finns mycket kraft kvar här nere, det är helt klart. Edling som får flera slag. Brun kan inte rensa undan. Och det är ännu en hörna för Edsbyn. Och det är läge för kvittering. 8 minuter kvar. Hans Andersson, Hedqvist, Törnberg, Håtelin uppställda. Peter Törnberg igen. Ja,
Ja, de skjuter på, det är ju Peter Törnberg och Jocke Hedqvist som har gjort de flesta målen på hörna, och det är de som får förtroendet. Ingen riktig bollträff, han klackar vägen. Och det är väldigt mycket solåkningar nu i Västerås där nästan ingen vågar ta offensivt ansvar. Där man täcker bara hemåt och spelar nu enbart på resultat. Ska det bära hela vägen till Studenternas? Liv kommer här, skjuter en bra bit utanför. Ja, Liv som hade med sig Jonas Edling ut på vänsterkanten. Körlings utkast är bra. Ni ser själva att det är så många i Västerås som inte vill följa med framåt. Ted Andersson får rejält ont. Reser sig upp igen, tycks vara okej. Släpande ben på, kan inte vara illa det. Ted Andersson byter. Boll mot Micke Karlsson. Brytningen kommer ifrån Fredrik Åström. Lämnar över till Liv. Det handlar mycket om honom nu. Bollinnehav på Liv. Edling tappar bollen. Och Robertsson får frislag. Han har gjort en mycket bra match, Oskar Robertsson. Hamnar i trångmål där. Och de här avblåsningarna vill naturligtvis Västerås ha till stånd. Ja, visst är det så. Det gäller att hålla koll på bollen i Edsbyn heta. Men nu kommer också matchen in i ett läge där det bara är ett par minuter kvar. Det är nog flera som inte vågar titta på det här nu. Jag ser några spelare i Västerås som bara tittar rakt ner som sitter på bänken. Ja, precis. Men en sån spelare som Daniel Liv som jag funderar på hur frisk han är. Det är ändå Daniel Liv som står för själva mycket av körandet just nu. Starkt av honom. Mycket starkt. Utkastet går egentligen bara till Anders Svensson som sätter igång spelet via just Daniel Liv. Jonsson. Bra spelat. Åtelin tar sig runt. Brun har problem. Och vad händer då? Jojemensan, det är en ny hörna för Edsbyn. Matchens 85:e minut, 12:e hörna. Och det här kan ju vara ett av de sista lägena för Edsbyn i matchen att kvittera. Vem tar skott? Det blir en variant, en misslyckad sådan. Vad är bollen? Jo, i Västerås ägo. Man slarvar också i undanrensningen i första momentet. Jonsson skjuter sen. Oorganiserat för en stund och går Västerås till motattack. Det är en 3-4 situation. Patrik Andebro. Målvaktens boll. Snabbt utkast ifrån Anders Svensson mot Jocke Hedqvist. Lasse Johansson står kvar, får hjälp av Östling. Ja, hörnan där och försöker Daniel Liv bryta den, men tappar från sig den precis. Oskar Robertsson. Han vill inte ta skott, det är bättre att hålla i bollen. Det är riktigt smart gjort av Oskar. Men han går över kortlinjen där. Geibert. Hans Andersson. Liv. Skickligt. Liv tar sig också igenom. Får in bollen. Det är ett bra inspel. Och vilket läge för Håtelin. Är det Körling som räddar? Ja, det ser ut så. Det är fantastiskt. Vilket läge Liv skapar här på kanten. Och vilket läge där. Jag tror det är Körling som tar den. Edsbyn hade underläge 0-2 i matcher och har hämtat upp till 2-2. Hade underläge 0-3, ska man kvittera till 3-3 och resa sig än en gång på 9. Nytt frislag ute och Körling räddar alltså VSK. Ja då. Jajamensan. Hedqvist till ny hörna. Och jag tittar på Westman och Holgersson och de vänder sig om. Orkar knappt med detta, tränarna i VSK. Ja,
förstår dem. Välitalo, Hedqvist, Edling. Tre första skyttarna. Ska vi se hur många som rusar mot Hedqvist då. Hörnan kommer där, Hedqvist skjuter. Och det är mål! Det är 3-3! Det är kvitterat minsann! Ja, det är helt makalöst. Det är helt makalöst. Han får ju ingen dålig träffar. Alltså. Det är ju rätt upp i taket. Bollen kommer ju studsande in först där. Det är på en riktig studsboll och så sen är det ju två stycken som inte riktigt kommer ihop där i VSK-rusen, ser du. Som går mitt emellan dem och bollen studsar, han får ju precis mitt emellan. Men det här är ju inte klokt! Nej, det här är inte klokt. Och så kommer Engström! Vilken rysare, vi går mot en förlängning! 2x15 minuter går vi mot, en förlängning med sudden death. Där ett mål avgör matchen. Nej, jag tror inte det är sant. Joakim Hedqvist igen! Jonsson då. Och Västerås som hade den här semifinalen totalt ett tag. Är just nu så att säga i... Ja, inte brygga men i riktiga svårigheter. För här har vi nästa hörna. Ja, och det är ju... Också det här att starta om igen efter när man åker försvara sig hela tiden i och med att Edsbyn driver det. 14-5 med hörnet i Edsbyn. Det var alltså 3-0 när det var dryga kvarten kvar. Ska det bli 4-3 för Edsbyn här då? Peter Törberg! Och det är riktigt farligt! Ja. Och det är ny hörna igen. Han får få en bra träff där. Vilken räddning! Ja, visst. Den går precis i den där ytan framför Körling. Och titta på klockan. Vi har passerat 89 minuter. Det här kan vara den sista målchansen i matchen. I alla fall under ordinarie matchtid då. Hedqvist skjuter naturligtvis igen. Ja, och det är inte sant! Det är 4-3 för Edsbyn! Joakim Hedqvist igen! Och Edsbyn är... Ja, mer eller mindre i final! Det här är ju helt osannolikt. Det är Hedqvist som får en klockren träff igen. Och spelet är igång igen. Frågan är hur mycket domaren har lagt till. Klockan tickar upp emot 90. Ska VSK få någon sista möjlighet då? Svensson greppar bollen. Här snackar vi rysare i svensk idrotts bandyhistoria. Och klockan har passerat 90. En minut tillägg. Och en minut har domaren lagt till. Han har gjort 3 mål i den här semifinalen, Hedqvist. Och det är offside där. Sista möjligheten då för VSK som lyfter upp i stort sett hela laget. Östling tar hand om frislaget. Lyftet kommer där. Och det är hög klubba på den i vägskickningen tycker man i VSK. 30 sekunder kvar. Ja, det kommer ett lyft till här. Så kommer där Östling. Spelaren står för nära. Får vi ta om det så åker han också ut där. Jonas Edling. Det blir det väl ytterligare tidstillägg? Ja, det borde bli ytterligare tidstillägg. Han står och pratar in där i micken tror jag. Lyftet kommer där. Vad tar bollen vägen? Östblom har den. Det är grötigt där inne i mitten. Västerås skjuter genom Anders Brun. Långt över. Ja, milda Matilda. Det var 3-0 för VSK. Edsbyn är i final igen. För domaren kommer att blåsa av vilken sekund som helst. Och så är det en rejäl smäll där också. Som VSK-aren får. Ja, det är ytterligare sekunder man har lagt till. Och kanske det blir en sista möjlighet också för bortalaget. Lasse Johansson är uppe igen. Det var inte så farligt. Det här är det absolut sista som händer. Östling lyfter in igen. Samtliga spelare nu i stort sett inne i straffområdet. Där kommer lyftet. Och det är ett bra lyft. Det är grötigt. Vad tar bollen vägen? Jo, Edsby äger. Det är avblåst. Ja, ska man veta att Edsby nu är 2 spelare mindre där när det lyfts in bollar också. Och det är slut!
Det är ännu en final för Edsbyn. Och det här är värre för Edsbyns del i positiv bemärkelse jämfört med SM-finalen i fjol. Då var man uträknade, men nu måste jag säga att Edsbyn var totalt uträknade för mig. Efter första halvlek var de fullständigt uträknade för mig. Det var helt uträknade kändes de, och det känns inte som de är inne i matchen överhuvudtaget för en Hedqvist dunkar in det här frislaget. Då först är det, känns det någon slags riktig gnista, även om de driver mycket delar av matchen. Då ska vi veta att Peter Törnberg har spelat skadad i den här matchen och fått sprutor. Vi vet att Edling spelar medicinerad. Vi vet att Liv spelar kanske på 80% av sin förmåga. Och ändå tar man sig till final. Ja, det är ju... Ja, jag känner ju, det var ungefär som att... De var på Söderstadion, jag är helt yr i mössan. De var på Studenternas redan. Som de jobbade och kämpade i Västerås och gjorde det ju otroligt bra, men det blev ju väldigt mycket defensiv i och med att Edsbyn kör på. Så att ja, det är och vi ser ju i statistiken att Edsbyn har ju fortsatt haft mest bollinnehav. Utvisningarna kom ju på slutet där, hörnerna som Edsbyn ju fått till 15-5 Edsbyn-favör, som ju var också, man fick in två stycken till slut. Frislagen, avsluten blev ju också i andra halvlek övervägande Edsbyns avslut. Men det stod ju 3-0 ända till det var 20 minuter kvar. Ja, vi har upplevt tre riktiga rysare under 2000-talet i den här sporten. Det var när vi hade den där fantastiska finalen för några år sedan. Jag tror det var 2004 om jag tänker rätt just nu. Mellan Edsbyn och Hammarby där man vände underläge. Och så då finalen i fjol och så den här semifinalen. Ja, och det är ju naturligtvis ruskigt surt för grönvita här och ruskigt skönt naturligtvis. Nästan chockerande skönt för det röda laget. Ja. Jag tänker också på Västerås. Hur känner inte de efter detta? Ja, men det är nästan en chocktillstånd och svårt att begripa. Så att det tar ett tag att förstå det här. Ja, studion. Där vi står och försöker samla oss efter den här otroligt häftiga matchen, Jonas. Vad känner du? Ja, ungefär som Hasse beskriver det. Jag har ju stått där nere och följt bänkarna och man har ju sett för varje Edsbyn-mål som har ramlat in så har de liksom bara växt en halv meter, både ledare och spelare. Men man hade betydligt mer energi i kroppen än vad vi trodde här när man gick ut i andra halvlek. Det syndes i blickarna och man pushade varandra på ett sätt som jag trodde de inte gjorde i första. Kunde Västerås gjort någonting annorlunda som så? Alltså, vi trodde att Edsbyn hade soppatorsk i första, men det var ganska påtagligt redan efter en kvart in i andra att Västeråsspelarna var riktigt, riktigt slitna när de kom ut på bänken. Men du, 7 raka hörnmål är det från Edsbyn på Västerås, trots att Västerås valde att ändra hörnrustaktik här i andra matchen. Ja, men det höll på att hålla ändå, men det är ju ändå inte där det sitter, utan det sitter ju i att Edsbyn akar, pumpa och köra. Och det är ju nu man gör som Daniel sa inför matchen, för nu trycker man ju verkligen ner VSK i skosulorna i andra halvlek. Mm. Och därav kom ju hörnorna då. Jag hoppas innan vi en kommentar från Joakim Hedqvist också, som blir matchhjälte. 3 mål gjorde han, samtliga på hörnor. Och han har inte spelat så mycket i spelet, men på hörnorna har han klivit fram. Jo, men jag menar det är ju hans stora styrka som bandyspelare, det är ju att komma till skott och hörnorna är ju ett bra tillfälle. Och man känner kanske också att det finns mer att ta av. Edling har vi inte sett så mycket av. Det har ju inte varit så bra som man hade hoppats. Så finns det mer att ta av fram till finalen också? Ja, det är klart det gör. Nu får Edsbyn en välbehövlig vila här. Det är ju det laget som har gått absolut hårdast i både kvartsfinalen och den här semifinalserien. Vad tror du då om vägen fram här mot finalen, Edsbyn? De har ju som sagt så torskat båda matcherna rätt stort mot Sandviken under serien. Kan hålla dem? Ja, alltså som jag ser det och grundar mitt, jag håller kvar vid mitt beslut att jag anser att Sandviken är storfavorit inför finalen, och det grundar jag på att jag tycker de har gjort absolut bäst
under hela elitserien och hela säsongen. Du får också summera Västerås säsong. Ja, det är väl kanske det laget som i slutspelet har lyft sig absolut mest och fått ihop det bästa spelet jämfört med vad de tidigare har presterat under säsongen. Joakim Erkvist, han firar där nere. Vi vill gärna snacka med honom. Han verkar vilja åka och jubla med publiken. Det kommer 3 500 till ladan och de håller igång hela vägen. Kanske fick de lite extra energi från klacken också. Ja, tycker väl de var... Publiken betedde sig ungefär som Edsvist spelade. I första halvlek var det ganska tyst där alltså. Men allt eftersom de börjar pumpa och köra, och även publiken känner ju sina spelare ganska väl vid det här laget. Så när de ser att de börjar köra, då finns det ändå ett visst hopp här, det tror jag. Edsbyn i sin 50 raka final. 4 raka vinster har du, med 8 guld i historien finns det på Edsbyn-hyllan. Nu är de på väg mot sitt 9:e år kanske. Vi börjar redan 10:55 på lördag med damfinalen där AIK möter Nässjö. Nässjö som är i sin första historiska final på damsidan. 10:55 börjar den sändningen i 24:an. Sen SVT2, den matchen mellan Sandviken och Edsbyn börjar 15:00. Vi börjar uppsnacket ungefär en kvart innan i vinter. Studion, då är vi med oss från början. Vilken härlig final det blir ändå. Ja, det blir det. Det blir 2 härliga finaler att se fram emot. Ja, men det är väl underbart. Tror du då? Kan inte känna lite på den? Ja, vilken menar du? Ja, finalerna. Ja, finalerna. Ta alltså de finalen. Där har vi ju Nacko då, ett nytt lag som inte har varit så många år i elitserien för damerna och helt plötsligt singlar upp till SM-final. Det är lite Åshöjden historia över den sagan så här långt. Okej. Och så här finalen då, Sandviken och Edsbyn, vad blir det för match? Jag tror vi kommer få se 2 lag som kommer släppa och köra och försöka avgöra det här på egen hand och inte som idag stå och vänta på motståndarnas misstag, för så såg det ut lite i första halvlek. Jag vet inte, hinner vi med några highlights kanske från den andra halvleken? Det gör vi inte, vi måste lämna härifrån då. Vad säger du, Jonas? Ska vi säga så mycket? Tack och hej. Ja, men Crispy säger något innan vi lämnar. Nej, nej, Crispy inte. Nu kommer Hedqvist. Han springer in där borta. Det är väl skönt att få snacka lite med Joakim Hedqvist innan vi lämnar härifrån. Joakim Hedqvist, de gjorde alltså 3 hörnmål i den andra halvleken och var med och vände då till seger för Edsbyn i slutminuten. Visst, är ni med bussen, säger jag. Ja, Joakim, nej, Chris står här nere. Ja, vi upplever alltså en match där Edsbyn har ett underläge med 3 mål i ungefär en kvart kvar att spela. Vad händer sen? Det är ju helt otroligt. Ja, vilket jävla gäng vi är. Det är helt obeskrivligt det här. Hur vi först ligger under med 2-0 i matchserien. Kommer hit idag, har väl inte riktigt bra fart från början. Hamnar i underläge med 3-0. Tror fortfarande på oss själva. Ja, det är som man har gråten i rösten nu. Det är helt otroligt. Och sen kliver du fram. Ja, det var väl dags då, tyckte jag. Det var väl, vänta väl in i det längsta, men för jäkla skönt alltså, vilket laginsats det gör. Men ni var verkligen nere på 9,9. Hur i all sin dag kan man vända detta? Det är för att vi har gjort det förr. Vi vet hur vi gör. Då kan man göra det igen. Då tror man på det. Det är det handlar om, och det gör vi. Är det här tidernas rysare? Ja, den är väl hyfsad att sända i TV, va? Det är helt underbart för bandesporten att få se det här. Ja, så sa han alltså Joakim Ekqvist till slut, då fick jag vara med och så var det Chris som var där och snacka lite också. Härligt, vilken härlig bandysäsong vi har haft hittills. Så vi har en hel dag kvar med bandy också, med damfinalen och herrfinalen på lördag. Då syns vi igen. Välkomna tillbaka. Edsbyn i final och möter Sandviken på här sidan och AIK mot Nässjö. Syns på lördag, hörni. Hej med er.